spelar in det här. Här ska vara det, tycker jag inte om. Första kraschen! Första kraschen med jag lever. Samarbeta med en skida. Tack. Behöver ni hjälp eller ni vilar bara? Nej, jag vilar bara. Ja, det gör du rätt i. Det har jag också gjort. Fan, det är inte långt kvar. Ut på. Okej. Okej.
ut igen. Skit. Nu vågar jag åka som normalt. Det här är inga problem.